Jag heter Jonas Dahlberg och jobbar som arbetsledare för fordonsunderhåll i Kristinebergsgruvan. Vår verkstad är på 880 meters nivå och vi har ansvar för att sköta underhållet på gruvans fordon. Vi ställer höga krav på framförallt driftsäkerheten och Volvo Penta-motorerna har ju verkligen gjort det bra i den här miljön som vi har. Det är framförallt värme och damm och fukt och om vartannat. Vi på Lycksele Elmaskin är auktoriserade återförsäljare för Volvo Penta. Och genom det, eftersom vi är auktoriserade, så får vi tillgång till ett fantastiskt verktyg som heter Vodia. Med det verktyget, ett PC-baserat verktyg som vi kopplar in oss på motorerna, läser ut felkoder, programmerar parametrar och kollar över värden så att motorerna går som de ska.